Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Hoppa och stå på. Ja, det tyckte jag. Ja, just det. För att för nästa ledtråd får ni dansa små grodorna runt granen. Måste dansa små grodorna runt granen. Kom Nora. Nora också. Kom. Se pappa hjälp. Kom igen. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Hoppa och stå på. Ja, det tyckte jag. Och så sjunga. Hur går den? Snyggt! Inte för att du hoppar riktigt som en groda, Aron. Hur hoppar grodorna? Snabbt som en groda. Go-a-ka-ka, go-a-ka-ka. Oj, nu blir det krock. Det är jag hittat, pappa. Nu ska ni ha en till. Får ni ha en till? Du får leta. Ja! Då får ni komma ner så ska ni få nästa ledtråd ju. Har du fem kycklingar? Ja. Snyggt. Oh, vad är detta för någonting? Det är en skattkarta ju. Kan du hitta där var du är henne? Där står hus där, och där är målen du gjorde precis, och där är trädäcket där i hörnan, en studsmäta, villa villokulla, skjul, och så är det två kryss där. Vad ska vi gräva? Vad ska vi hitta på skattkartan? Det står att där är gömt två ägg där kryssen är. Där kryssen är? Ja. Nej, inte. Ja, men jag la över allt jag hade på min gamla och så. Ja, men hur mycket lagring har du för? Inte mycket, jag vet inte. Ja, men hur mycket lagring har du? Jag vet inte. Kan du inte sätta i ett SD-kort? Nej, nej, nej. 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 Han klarar det. Ja, det förvånar ju ingen. Ja, men nu är det Nora som har hittat golen. Alltså det är typ lika roligt att kolla på farmor och mamma där inne. Nej. Nej. Gå inte i banan, Nora. Jag ska fatta mig som inte sticker. Ja, fortsätt. Det är det fasan. Nej, det är fasan. Han är igång. Han är igång. Akta ni var. Akta ni var ute och får inte vara på banan. Ni är från banan. Står i banan nu. Ni är från banan. Ni är från banan. Ja, men det är väl det bara. Det är väl bara att veta vad jag står. Jävla, så har jag gitt iväg. Du ser väl. Nej, det är inget till dig. Nej, det blir inget. Kör ner, Tobbe. Mäster Tobbe. Ja! Yeah. Yeah. Det är Aron som har mat. Ja.
Det är ingen fara att ha släkt så att det är normalt. Det är inte fara att ha dåliga sallad.